Okej, då har vi en liten intervju här. Ställ upp er på rad, grabbar. Får vi se. Leo? Ja? Hur går det? Går det bra att köra snö? Går det bra att köra snön? Nej. Vad säger du då, Francis? Vadå? Går det bra att köra? Nej. Ska Johanna åka förresten här? Där ska de åka pulka. Där är Johanna. Det här är Leo! Det här är Francis! Bra! Det är mig det handlar om! Nej, det är er båda. Nu ska Johanna åka, vänta. Det var du som sa det. Nu ska de där åka och sen ska ni åka då. Hoppa upp bak där. Nu! Hej då! Och så kör ni då. Kör då. Nej, inte köra! Hoppa upp då. Vänta, vänta. En sekund bara. Okej. Ett, två, tre. Bra! Bra kört, grabbar! Kanon! Och en liten krasch där, det är också roligt. Då tackar jag för mig.